Yo te filmo, yo te voy a pasar. Yeah. Qué gusto. Bienvenido a la familia. Bienvenido igualmente. Sí. Ahora nos. Después vamos a tenerle la palabra a todos. Gracias. Felicidad. Por ellos. Y los niños. La felicidad de ellos es nuestra. Ven, ven, con. Sienta acá, sienta acá, sienta acá, sienta acá. Salmo a tifira, Dio. No puedo buscar.
Kärleken är en gåva. En gåva från Gud och en gåva som vi ger till varandra. Och ni, de som är vänner, ni har fått ta emot den här gåvan i er kärlek till varandra. När ni nu ingår äktenskap, när ni säger ja till er vilja att vara samman i livet, i ljusa och mörka dagar. Att leva som man hustru är att visa varandra omsorg. Att gemensamt ansvara för hem och familj och barn. Och tillsammans bidra till ett gott samhälle där inne. Ni får trohet stå vid varandras sida. Och ta emot Guds gåva dag för dag. Låt Gud bära er med sin kraft och sin nåd. Nu och alltid. Ni sa att det inte är svårt med den här bogen. Det behövs bland massa kärlek från bogen. Och när Bibeln skriver om kärlek och förklarar vad kärleken är, så står det i första Korinthierbrevet. Kärleken är tålmodig och god. Kärleken är inte stridslysten, inte skrysan och inte uppblås. Den är inte utmanande, inte skäms. Den rusar inte upp. Angelo. Den vill ingen natur. Kärleken finner inte glädje i ord, men gläds med sanning. Allt bär kärlek. Allt tror kärlek. Allt hoppas kärlek. Allt uthärdar kärlek. Men nu består tro, hopp och kärlek i dessa tider. Och störst av dem är kärlek. Nu får jag be alla in igen att ställa er upp. Så ska vi vända och fortsätta ner till vårt. Stop. Inför Gud och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Andersson Douglas, gäst för hennes. Vill du ta Gabriella, Hilda, Nicole och Perses till din hustru och älska henne i nöd och lust? Inför Gud och denna församlings närvaro frågar jag dig, Gabriella, Hilda, Nicole, Perses. Vill du ta Andersson Douglas, Dias, Perkenas till din man och älska honom i nöd och lust? Då behöver du gå in. Nej, han är så noll jag sa, si. Ringarnas mål för kärlek, utan början och utan slut. Ringen som är beslutad att bära kan se på för att få stöd en dag. Se din ring och se den andres ring. Det ber. Livets Gud, välsigna Douglas och Gabriella i deras äktenskap. Och låt dessa ringar fördöma vara tecken på deras löften om ömsesidig kärlek och trohet. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Då vänder vi mot så låt mig denna församling vara med löften till varandra. Jag, Douglas, tar dig med mig nu till min det var inte så för att älska dig
Dela glädje och sorg. Och var dig trogen tills döden skiljer oss åt. Och som ett tecken på vår kärlek. Och som ett tecken på vår kärlek. Vill jag bära den. Jag kan bära den. Ta dig då. Nu till din man. Att älska dig. Dela glädje och sorg med dig. Och vara dig trogen tills döden skiljer oss åt. Och som ett tecken på vår kärlek vill jag bära dig. Får vi ta på dig en gång att ta oss in. Ni har nu ingått äktenskap med varandra och bekräftat detta inför Gud och denna församling. Ni är nu någon av oss. Era löften om ömsesidig kärlek och trohet påminner om Guds omsorg och kärlekens påminner. Må Guds välsignelse omsluta er nu och i dag. Fick alla med oss en gång? Eller vill ni ha till? Ta lite längre.